Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, Lord, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in. Ja, lektion två, ukulele. Lär dig spela ukulele. Varför inte den supergamla klassiken Oh and the Saints, vilken är en härlig gammal dänga. Och då tar vi den på ukulele. Då ska vi ta tre superanvändbara ackord. Vi börjar med G. Alltså, så. Och här spelar ni ju på alla strängar, så det är ingen sånt där. Det är bara att åka liksom. Oh and the Saints. Go marching in. Oh, when the saints go marching in. Det här är ett D-ackord. So, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, Lord, I want to be in that number. Här har vi ett C-ackord. Och det är bara ett finger på tredje bandet. A-strängen. Oh, and the saints go marching in. Oh, and the saints. Visst. Det är väl det. Börja med att lära koden. Och så tar vi dem så här. Oh, and the 1, 2, 3. Och det är G. Och det är fortsätt nu. Byt till D. Oh, Lord, I G to be in that C. Oh, and the G. D och G. När ni har lärt er det, byta snabbt utan att stanna till. Och att det får bli bra klang i strängarna. Så. Ner, upp, ner, upp. Oh, marching, oh, and the saints go marching. Oh, Lord, I want to be in the number. Oh, and the saints go marching. Ja, visst. Kan den här låten. Och kort om ett par nybörjartips som är ofta så folk som börjar med de här stränginstrumentet själva. Så tittar de så här, för de tänker att man måste se greppbrädan och sitter man och spelar. Men det går, man får ingen kraft. Liksom. Du, tänk på att ackordet kommer genom att du håller tummen bakom och sen så gör grejer här. Och har du så, då måste du liksom vrida tummen ur led. Så du måste sitta så, hålla upp ukulelen lite grann. Och hur placerar man då fingrarna? Vi tar G-ackordet. Det här tänker man är rätt. Nästan rätt liksom. Det är precis på metallen. Men det måste bli precis innan. Så om ni tittar noga här så ser ni att ni trycker ner fingrarna precis innan metallbanden. Och så om ni gör ett sånt här ackord som D, så är det lätt hänt, kan vara, om ni gör så här, att ni liksom råkar dämpa en sträng eller någonting. Dämpa inte, håll upp den, tryck ner på precis innan metallbandet där. Annars så trycker ni kanske för, trycker ni här så måste ni trycka så himla hårt och ni kommer få ont i fingrarna. Och sen så
kommer det göra lite ont. Precis som med gitarr om ni nu börjar där. Så gör det lite ont i början. Tack så mycket. Tack för att ni tittat. Prenumerera gärna på kanalen och varför inte bli medlem. Och här finns allt möjligt kul. Så att, lycka till!